Hej, jag heter Anette Valand och den här filmen handlar om att förstå skrivuppgiften. Ibland är det ju så att en del skrivuppgifter som man har, examinationsuppgifter exempelvis, är väldigt komplexa och då gäller det att man har en strategi för att riktigt förstå vad det är man ska utföra i uppgiften. Varje kurs på universitetet har ju en kursplan och i kursplanen hittar du lärandemålen och lärandemålen då beskriver vad du som student ska kunna efter avslutad kurs. Och ett lärandemål skulle ju kunna formuleras exempelvis så här. Studenten ska efter avslutad kurs kunna beskriva, analysera och reflektera över innebörden av kommunikationens roll för den pedagogiska verksamheten. I kursen så kanske du då får en skrivuppgift som ska visa att du når de här lärandemålen och det kan vara 2 uppgifter och den första uppgiften kanske handlar om att du ska observera och beskriva någonting och den andra uppgiften handlar om att du ska analysera och reflektera det som du har observerat och sedan beskrivit. När du får en skrivuppgift så kan det vara bra att analysera den innan du börjar skriva så att du verkligen vet att du utför det som du ska utföra i din text. Och då är det 3 delar som du ska titta på särskilt mycket och det första är språkhandlingar. Det andra är att du ska identifiera innehållsorden och sen så ska du också titta på avgränsningarna. Och när det gäller språkhandlingar så är det de här verben beskriva, analysera, diskutera exempelvis som är språkhandlingar. Alltså det är de aktiva verben som du känner igen från lärandemålen som blir språkhandlingar då som du ska utföra i din text. Du ska leta efter innehållsorden i uppgiften och då kan det handla om till exempel ett boksamtal, ett relationsarbete eller lärandeteorier. Och då kan det vara så att du kanske ska beskriva 2 lärandeteorier och diskutera de här lärandeteorierna. Eller så ska du beskriva ett boksamtal som du sedan analyserar. Men varje uppgift har ju också avgränsningar och det är för att uppgiften inte ska bli för stor. Och då kan det handla om att du kanske ska beskriva ett boksamtal ur ett speciellt perspektiv. Du kanske ska analysera relationsarbete ur någon speciell aspekt eller diskutera lärandeteorier, 2 lärandeteorier kanske, eller lärandeteorier från en viss period. De här språkhandlingarna är som jag sa alldeles nyss väldigt centrala därför att det är de som talar om vad du ska utföra i din text och i förra exemplet så hade vi beskriva, analysera och reflektera som språkhandlingar. Men det finns väldigt många fler. Jämföra, tolka, diskutera, problematisera och redogöra är ju några andra exempel på språkhandlingar. Min rekommendation är att du diskuterar i din seminariegrupp eller med lärarna vad de här verben står för eller vad de här språkhandlingarna står för inom ditt ämnesområde eller på din fakultet därför att det kan variera till viss del. Vill du ha en grundläggande förklaring vad de står för så kan jag rekommendera att du tittar i olika skrivhandböcker som finns. De här språkhandlingarna då som du har identifierat i din skrivuppgift, de bidrar till att strukturera din text sedan när du väl börjar skriva. Och det här är ett exempel på hur man skulle kunna tänka när det handlar om att disponera sin text. Och det här är en väldigt, väldigt förenklad bild utav hur det skulle kunna se ut. Men du börjar med en inledning och därefter beskriver du någonting. Det du har beskrivit går du sedan vidare och analyserar i nästa textavsnitt och avslutningsvis då så reflekterar du över det som du har beskrivit och analyserat. Det här är en annan uppgift. Persson 2009 ger i sin bok Datorn och skolan några exempel på hur användningen av datorer har påverkat och
förändrat undervisningen under senare år. Beskriv några av förändringarna och diskutera hur de kan ha påverkat lärarrollen. Koppla din text till relevant kurslitteratur. Det du gör då är att du identifierar språkhandlingarna. Du letar upp innehållsorden och därefter identifierar du avgränsningarna. Om du vill kan du stoppa filmen under någon minut här innan du går vidare till nästa bild. Ja, här har jag markerat de olika delarna. Språkhandlingarna som du ska utföra i din text är beskriva och diskutera. Innehållsorden är användningen av datorer har påverkat och förändrat undervisningen. Alltså texten ska handla om datorer och hur de här datorerna har påverkat och förändrat undervisningen. Avgränsningarna, det är att du ska titta på de senare åren och det är några förändringar som du ska beskriva och sedan ska du diskutera hur de här förändringarna har påverkat lärarrollen. Alltså inte skolan som helhet utan just fokusera på lärarrollen. När du har gjort det här så kan du sedan börja fundera på din disposition. Börja med en inledning. Därefter beskriva några utav de här förändringarna och slutligen diskutera hur de här förändringarna kan ha påverkat